Här, på säkerhetsanstalten Saltvik i Härnösand avtjänar yrkesmördaren Nenad Misovic sitt livstidsstraff. Han har suttit fängslad i tolv år för mordet på gangsterledaren Ratko Djokic i Skärholmen 2003. Nu JO-anmäler Misovic anstalten, som han menar förstör bevis som ska fria honom från en våldshandling han misstänks för. Det var i maj i år som den dömde mördaren enligt Kriminalvården ska ha attackerat en medintagen på anstalten. Misovic själv menar att han är oskyldig och skriver i sin anmälan att han bett om ljud och bildinspelningar som ska kunna bevisa hans oskuld. Enligt anmälan ska det inte finnas kvar några sådana inspelningar och det innebär enligt honom att anstalten medvetet förstört bevis. Misovic har begärt att få sitt livstidsstraff tidsbestämt till 18 års fängelse. och Han skriver i sin anmälan att varningen som han nu överklagar försvårar den möjligheten. Nu kräver Gio att anstalten svarar på anklagelsen. De har på sig till den 18 december.